Hej och välkomna till en presentation och en genomgång av Game Chess Groups bokslutskommuniké 2020. Under dagens presentation ska vi gå igenom en överblick av Game Chess-koncernen, koncernens digitala tjänster och plattformar och en överblick av den finansiella rapporten i bokslutskommunikén samt tillväxtstrategin för 2021 och 2022 och våran plattform Friday Plays. Game Chess vid notering. Bolaget noterades tidigt under 2019 och hade vid det tillfället endast två plattformar inom samma segment av gamingmarknaden. Spelförsäljning. Bolaget hade även ingen erfarenhet utav marknaden och hur den skulle marknadsföra dess plattformar. Men framförallt så hade bolaget aldrig arbetat med kreatörer och influencers som idag är bolagets främsta marknadsföringskanal. Synergier som är en viktig del av bolaget idag, men även bolagets framtid, var vid det här laget omöjligt att utvinna och ta nytta av. Då vi endast hade två plattformar inom samma segment så hade det inneburit en konkurrerande synergi, vilket hade varit väldigt märkligt. Game Chess idag. Bolaget har under cirka två års tid sedan notering utvecklats enormt på flertal fronter. Koncernen besitter ett strukturerat och välfungerande ekosystem av diverse tjänster och plattformar inom gaming- och e-sportsmarknaden. I dagsläget finns det 9 olika plattformar som är aktiva inom olika segment av den spännande gamingmarknaden. Bolaget besitter en bevisad affärsmodell med en väldigt låg kostnadsstruktur. Men utöver det också en grund för framtida implementation och applicering av nya synergier som i sin tur möjliggör det för koncerners tidigare affärsben att se en stark tillväxt vid ett nytt förvärv. Synergier är bolagets edge. Inför kvartalsrapport 3 kommunicerade bolaget en förklaring kring dess ekosystem och hur vi aktivt arbetar med synergier för att se en tillväxt för koncernen i sin helhet. Denna illustration visar en överblick över hur vi i GameChess ser på bolagets ekosystem och hur vi arbetar för att utvinna synergier. Bolaget har delat upp dess plattformar och tjänster inom två kategorier. Där vi har huvudsegment och stödjande segment. Inom huvudsegmentet ligger det plattformar och tjänster som redan idag bidrar till koncernens helhet. Och det är plattformar som vi anser vara skalbara och kommer bli en viktig del av koncernens framtid. Inom det stödjande segmenten har vi det plattformar och tjänster som vi anser kan nyttjas som bryggor mellan huvudsegmenten och vara en stödjande faktor för en kostnadseffektiv tillväxt. Det vill säga att de här kan koppla ihop våra huvudsegment så vi kan utvinna mer kundnytta inom flera plattformar. Dessa plattformar inom de stödjande segmenten inbringar även intäkter och försäljning, men de kräver inte lika mycket resurser och tjänster som plattformarna i huvudsegment gör och går i princip av sig själv. Bolagets plattformar inom kategorin huvudsegment. Ucreate, som bedriver försäljning av månadsabonnemang, säljer spelkoder som är nischade mot indiespel. Ucreate är även Game Chess-koncernens första plattform och tjänst som förvärvades under 2017. Teknologin och partnerskapen bakom Ucreate är det som har möjliggjort det för koncernen att utveckla dess andra spelförsäljningsplattformar, såsom Game Trill och Friday Plays. Verm, som bedriver försäljning av medlemskap i form av en abonnemangstjänst och direktförsäljning i form av in-app purchases. Verm är ett fullt utvecklat massively multiplayer online-spel som lanserades för första gången på Steam under juli 2020. Inom Verm Online och Verm så ligger tillväxt i fokus via nya uppdateringar och lanseringar.
Detta är möjligt då det finns 9 stycken dedikerade medarbetare och ännu fler volontärer som dygnet runt arbetar med att vidareutveckla och slipa på spelet. Spelet utvecklades för första gången av Marcus Persson, även kallad Notch, som många känner till, är skaparen av Minecraft. Vad som är intressant är att man kan hitta väldigt mycket relationer mellan spelen då de är uppbyggda på samma tankesätt egentligen. Och värt att nämna att Marcus fortfarande är en mindre delägare i dotterbolaget Code Club som då äger varumärket och spelet Worm Online och Worm. Friday Plays som bedriver försäljning av månadsabonnemang. Plattformen säljer digitala produkter i form av spelkoder i ett månadsabonnemangsformat och är ensamma inom dess kategori på marknaden. Då plattformen erbjuder dess kunder nya spel till varje helg gentemot då marknadsstandarden där det finns tjänster som erbjuder dess kunder nya spel på en månadsbasis. Plattformen är även bolagets senaste varumärke och satsning. Och jag kommer återkomma till den här plattformen senare under presentationen. Sedan har vi GameTrill som bedriver försäljning av månadsabonnemang och digitala produkter. GameTrill är en komplettering till plattformarna som endast säljer spelboxar då plattformen erbjuder dess kunder att köpa specifika spel direkt och få dessa skickade till sig digitalt. GameTrill är bolagets helhetslösning till alla spelare världen över då vi erbjuder tusentals olika produkter och titlar som kan användas var än kunden befinner sig i världen. Sen sist men inte minst Esporträtt som bedriver försäljning av biljetter för e-sports och gaming evenemang. Esporträtt är en digital marknadsplats för evenemang som erbjuder en lösning för LAN och evenemangsarrangörer. Esporträtt är koncernens väg in mot e-sportsmarknaden och vi ser varmt på och fram emot när evenemang återigen blir tillåtet så vi kan satsa ännu mer på e-sporträtt. Då vi tror på teknologin och plattformens potential. Den finansiella delen av bokslutskommunikén. Bolaget kan med glädje rapportera ett positivt EBITDA för koncernen under 2020 om nästan 1 miljon kronor. Men för att ge en rättvis bild av verksamhetens resultat rapporterade även bolaget ett justerat EBITDA där vi exkluderat de kostnader som uppstått i samband med den tvist bolaget befunnit sig i under 2020. Det justerade EBITDA uppgick till 1,5 miljon för helåret 2020 och 0,6 miljoner för kvartal 4. Koncernens resultat tyngs ner av nedskrivningar av goodwill samt årets kostnader i samband med tvisten och en ökad kostnad för den försäljning som går via plattformens försäljning via Steam. Resultatet av 2020 ser vi som ett bevis på att bolagets affärsmodell är av en gynnsam struktur och att bolagets kompetens och ekosystem bevisligen fungerar. Fokus framöver kommer vara på tillväxt i plattformarna inom kategorin huvudsegment. GameChest har även under 2020 blivit skuldfria för första gången i bolagets historia. Tillväxtstrategi för 2021 och 2022. Bolaget har sedan notering haft en uttalad tillväxtstrategi om att växa genom förvärv, vilket vi fortfarande står bakom. Men jag tänkte även här gå in på detalj i hur vi tänker arbeta med våra befintliga plattformar och även hur vi tänker på nya plattformar som vi själv utvecklar. Som till exempel då Friday Plays. Förvärv som i sin tur ska generera tillväxt till bolagets andra plattformar genom synergier i ekosystemet. Bolaget har som sagt sedan notering haft en tillväxtstrategi genom förvärv och jag tänkte därmed förklara kort hur jag tillsammans med styrelsen reflekterar kring potentiella förvärv. I dagsläget finns det 4 stycken kriterier som potentiella förvärv måste bocka av för att det ska vara av intresse för bolaget. Och det är att förvärvet ska vara kassaflödespositivt, de ska bedriva en digital verksamhet, de ska vara verksamma inom gaming och e-sportsmarknaden.
och de ska passa in i koncernens ekosystem. I dagsläget finner vi dataspel väldigt intressant, men gör naturligtvis en separat bedömning när ett potentiellt förvärv visar sig. Aggressivt uppskalad marknadsföring mot bolagets skalbara plattformar. Bolaget har under de senaste månaderna arbetat aktivt med att skala upp marknadsföringen mot dess plattformar inom kategorin huvudsegment. Vi har tydligt kunnat visa att bolaget är av en gynnsam struktur. Vad som återstår är en uppskalning av samtliga tjänster och plattformar för att sedan gynnas av den låga kostnadskostymen som koncernen besitter. Och detta då genom att aggressivt marknadsföra och se en tillväxt på en kortare sikt. Sedan har vi nya utvecklade plattformar av just Gamechest. Gamechest är ett innovativt tillväxtbolag som inte är rädda för att utveckla egna produkter och doppa tårna i vattnet. Därför arbetar vi aktivt med att utvinna idéer och möjligheter för att ta fram en marknadsrevolutionerande produkt. Med den kompetens som finns inom koncernen och den starka affärsben bolaget har idag finns det möjligheter för bolaget att fortsätta på det här spåret och utveckla fler produkter eller vidareutveckla bolagets befintliga produkter. Ytterligare information om bolagets finansiella mål finns att läsa om i bokslutskommunikén. Tillbaka till Friday Place. Friday Place är som jag nämnde tidigare bolagets nyaste plattform och nysatsning. Plattformen lanserades under april 2020 med ett syfte av att fylla en plats på marknaden och i samband med det även inkludera den feedback vi fått av våra kunder från våra andra spelplattformar och ta fram en unik tjänst som är eftertraktad. Eftersom plattformen är ny har det krävt ett gediget arbete från oss på Gamechest att etablera varumärket och bygga en kännedom. Ett arbete som även pågår än idag. Gamechest har kommunicerat att vi tidigare arbetat på en ny större uppdatering. Denna uppdatering kommer inkludera en mer eftertraktad produkt i form av att den nya uppdateringen kommer innebära förbättrade marginaler så att vi med det även kan inkludera bättre spel åt slutkunden. En mer visuellt tilltalande produkt utformad specifikt mot gamers. Och en produkt som kommer förbättra plattformens retention rate, vilket innebär att vi minskar risken för att en kund ska säga upp dess abonnemang. Sen har vi en grej som vi kallar The Breaking Point. Friday Place erbjuder som sagt dess kunder nya spel på veckobasis. Och har med det en ökad kundbas, bättre marginaler vid inköp av nya titlar och spel. Där Friday Place modell blir riktigt intressant är den så kallade breakpointen. Då plattformen besitter tillräckligt med kunder för att kunna bli en marknadsföringskanal mot spelutvecklare och deras nya spel som lanseras. Detta innebär då att bolaget får spelkoder gratis från de här utvecklarna för att kunna garantera dem tusentals nya spelare in i deras spel. Detta resulterar i att plattformens marginaler påverkas väldigt positivt och att den blir väldigt lönsam för Gamechest. Och samt att plattformen med det blir ännu mer attraktiv mot nya kunder då vi har en möjlighet att erbjuda de senaste titlarna som precis har lanserats. Jag vill avsluta denna presentation med en fungerande demo som vi spelat in om hur den nya uppdateringen kommer att fungera och se ut. Enjoy! Produkt. Det vi kommer göra är att låta kunderna välja bland flera spel inom olika genrer för att träffa så många kunder som möjligt. Då Friday Place främst marknadsförs live via streamers och kreatörer krävs en tilltalande produkt för att attrahera nya kunder. Denna uppdatering kommer göra Friday Place betydligt mer intressant för nya potentiella kunder som ser deras profil live öppna lådor.
Jag tillsammans med ledningen ser glatt på hur långt Game Chest har tagit sig under en sådan kort period. Men vi ser ännu mer fram emot var Game Chest kommer att befinna sig i framtiden i den här extremt spännande branschen. Jag heter Robin Bäcklund och jag är verkställande direktör på Game Chest Group. Jag vill tacka er för att ni har lyssnat och önskar er alla en väldigt trevlig kväll. Tack!